Hej, vad heter du? Jag heter Robin. Känner du Annette? Mm. Hej, vem är det? Det är min mamma. Vem är det? Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Robin. Känner du Annette? Mm. Hej, vem är det? Det är min mamma. Vem är det? Hej. Hej, vad heter du? Jag heter Robin. Känner du Annette? Mm. Hej, vem är det? Vad är det han heter som är programledare som brukar sköta det programmet?